Ja, denna helgen då är vi i Österlen. Jag har hittat att det finns någonting som heter Österlen lyser. Så vi har varit runt lite stans och provat chokladprovning och vi har kollat på alpackor. Och nu har vi parkerat en husbil på ett inte så husbilsvänligt ställe, men ganska fint. Ja. Vi är i Brantevik på jakt efter Branteviksill. Känns så. Ja. Så att vi får väl se vad det blir av det. Det här var väldigt fint. Har du varit och shoppat? Ja, jag har köpt sill med sillgafflar. Branteviksill och något drömsill eller vad det heter. Det är säkert gott. Och en äggmacka. Det här ser väldigt mörkt ut där, men ja. Tur att vi är här. Det var ganska skapligt, men det är inte så kvar. Nej. Inte det heller. Nog ganska okej. Okay. Men det går dyningar utanför det här. Ja. Så det har nog blåst innan. Det är rätt häftigt här ute. Mm.